God dag allesammans och välkomna till Samtal med Ernst, första episoden. Och för att dra igång det här nya året så har jag med mig en massiv gäst. Inte bara i avseende till följare och inflytande, men även i fysiskt avseende. Och jag talar såklart om Marcus Folin, också känd, kanske mer känd som The Golden One. Välkommen Marcus. Tack så mycket. Det är kul, vi har haft lite kontakt av och till under åren och försökt få till någonting. Vi hade pratat om att träna tillsammans någon gång och göra en träningsvideo, men jag hade massa problem med hälsan då så det gick inte. Och sen har det hänt en massa saker däremellan, men nu äntligen så kan vi talas vid. Så det är jättekul och ett stort nöje och privilegium. Och största anledningen till att vi talar idag är för att diskutera nya upplagan av din bok Dauntless. Mm. A handbook for the quest for enlightenment and glory. En väldigt, vad ska man säga, en titel som utlovar väldigt mycket och man förväntar sig inget mindre från någon som heter The Golden One, att det ska vara ett väldigt... Fan, nu tappar jag orden här. Du är mycket bättre på stora stora termer och namn för saker. Men ja, en otroligt fin bok måste jag säga. Alltså, jag har visat upp den för några vänner och alla har sagt shit, vilken snyggt omslag. Och ja, den ser verkligen episk ut. Och, nej, men tack, tack. Och innehållet matchar definitivt framsidan. Så men jag tänkte innan vi sätter igång och pratar om boken skulle jag bara vilja höra lite, för du är känd för en internationell publik. Det mesta material du gör är på engelska. Och det finns ett talesätt som säger att ingen är profet i sitt eget hemland. Så jag tänker det kanske finns några som har levt under en sten där ute som inte känner till den stora Marcus Folin. Så vad är din origin story? Liksom, vem är du? Du är en känd YouTuber, författare, entreprenör. Men berätta lite om dig själv för de som eventuellt inte känner till dig sedan tidigare. Nej, men jag kan väl dra en origin story då. Så född 89, så ja, den generationen växte upp i det gamla Sverige. Som inte riktigt finns längre, till allas vår stora besvikelse. Men i varje fall så politiskt sett så var det var ingen enskild händelse, utan det var mer alltså det politiska uppvaknandet, om man säger så. Det var mer ett resultat av ett historieintresse, och sen satt jag Sverige i en historisk kontext och vartåt sparkade. Ingen bra destination som utvecklingen ser ut. Sen läste jag på gymnasiet samhälle internationell politik, och då var det ganska, alltså stämningen på i alla klasser, det var mycket politiska diskussioner och sådär. Till en början så var det ju den här klassiska höger-vänster, alltså man har Moderaterna och Centerpartiet och så ska man debattera med vänstertjejerna i klassen. Det var väl början, men sen upptäcker man ju det att det är ju skuggboxning som hårdast mellan de olika alternativen. Och det här var också i den vevan som, ja, Nationaldemokraterna fanns ju då, så de hämtade lite inspiration från. Främst var det dock SD, eftersom det var det stora alternativet. Sen ändå hamnade det lite i skuggan där. Men det var i alla fall i den vevan som upplysningen skedde. Och det formade väl debattklimatet ganska mycket och upplysningen, om man säger så. Då. Och sen så var det en... det var inget stort uppvaknande som sagt, utan det var bara en stadig väg vidare. Och sen, ja, när man varit med i gamet ett tag så kommer ju fler och fler insikter till en. Men den stora, eller två stora lögner som, det var mer en sån här sak att kejsaren är naken, att någon ville säga det. Första var,
som jag antar att alla andra också har upplevt i skolan, det här med att alla människors lika värde. Alltså nästan på ett obehagligt, hjärntvättande sätt att man fick höra det sedan en tidig ålder. Sen, ja, när man väl sa det till sig själv att ja, men vänta nu, är den här våldtäktsmannen och den här doktorn, är de lika mycket värda? Det var väl ett första... En första sån grej, vad fan, de ljuger ju för oss. De ljuger ju för oss hela tiden. Den andra lögnen som man också upptäckte, dels ja, när man kommer ut i samhället och ser att ja, men det här ser inte bra ut som det ser ut, och sen också ett historiskt perspektiv, det är ju om mångkultur. Att mångkultur och mångfald är bra. Om man tittar på, ja, återigen, olika historiska händelser, Balkankrigen eller ja, vilka inbördeskrig som nu finns. Det är verkligen ingen styrka. Så det var också en sån sak att okej, de ljuger om det här. Och jag är inte en konträr person. Jag tycker inte ens om att gå motströms. Jag håller gärna med folk och är ja, medhållande så. Men någon måtta får det vara också. Och när det var så uppenbart att kejsaren var naken och det var såna uppenbara lögner, så var det ganska lätt att bli dissident och gå motströms på grund av det. Så det är väl den bakgrunden jag kommer från politiskt, om man säger så. Jag tycker det är så intressant för att du är nästan 10 år yngre än mig, så att det är en annan generation, men jag engagerade mig. Jag var en av de som var med och grundade Nationaldemokraterna, som du hörde om då, och men jag avundas dig lite, för du är liksom ganska oförstörd liksom av det här politiska spelet ändå. Jag gav mig in i det väldigt tidigt. I slutet av 90-talet så engagerade jag mig först i SD och var sedan med och skapade ND. Men vänner och sånt till mig, även de som såg vad som hände runt omkring mig, kunde inte förstå varför jag... De var liksom, varför gör du det här? Du hade kunnat liksom bli ett stort namn inom någonting annat, liksom ägna dig åt företagande eller gå in i något politiskt parti som var mer, vad ska vi säga, PK. Och de tyckte, varför gör du så här? Du förstör ditt rykte, du går emot allting som samhället säger. Jag bara, men hur ska jag kunna... Och jag kunde inte förstå dem. Hur kan ni se allt det här och inte tala ut om det på något sätt? Hur kan ni inte engagera er åtminstone på något plan? Så det är ganska intressant. Och som du säger, jag är inte heller en konträr person. Jag tycker inte om att vara liksom radikal bara för att vara radikal. Man vill ju fungera i samhället. Och särskilt nu, både du och jag är ju fäder. Vi har familjer att försörja. Man har liksom inte den lyxen att bara gå runt och säga kontroversiella saker för sakens skull, utan det är just för våra barns framtid som vi först och främst är engagerade, och man vill ju verkligen inte förstöra sitt rykte eller på något sätt vara asocial. Så jag tycker det är intressant att det är, man skulle vilja identifiera här vad som får folk att ta det där steget. Och jag vet att Jared Taylor håller nu på American Renaissance, har en sån här tävling för vad fick dig att vakna och vad fick dig att engagera dig. Det är väldigt intressant, för man önskar att man kunde destillera det till ett piller och liksom ge till folk, men ta steget, tala ut, gör någonting. Alla behöver inte vara politiskt aktiva. Jag tycker inte ens majoriteten ska vara politiskt aktiva, men det finns så många sätt att leva efter sin ideal, och jag tycker du är det främsta exemplet på det. Jag skrev en artikel för flera år sedan. Det var första gången du och jag fick kontakt. Så skrev jag för det som heter Motgift då, som är Svegot. En artikel med råd till unga nationella som har vaknat. Och då sa jag det, att gå inte i mitt fotspår. Och det första ni gör är att bara kasta er ut med namn och ge er in i politiken. Jag sa, gör mer som Markus Folin. Gå den här vägen. Satsa på er själva. Bygg upp er själva. Utbilda er, bygga upp er fysik, skapa ett bra nätverk, skapa ett bra namn, och därefter när ni känner att ni har stabilitet i livet så kan ni eventuellt gå in i politiken. Så att jag önskar att fler hade gått samma väg som du. För jag kan ju säga till de som inte känner till Markus Folin eller har sett många av hans videos och så på YouTube, du är ett stort namn på YouTube med väldigt många följare. Jag tror att över 100 000 följare nu var på ett prenumerant på YouTube. Så att det är väldigt imponerande.
Och jag tycker du har stakat ut en väldigt framgångsrik väg. Jag skulle säga att hade vi 100 Marcus Folin i Sverige så skulle vi ha tagit tillbaka det här landet och fått det på rätt köl igen. Det är jag helt övertygad om. Ja, tackar för det. En fin komplimang. Nej, men det är så att jag har sett det som ett föredöme länge och det är väldigt kul att se, för att de flesta, om vi ska använda det ordet, influencers eller youtubers, blir liksom kända på att på motsatsen, att liksom leverera degenererad kultur och att bli passiva och liksom engagera sig i populärkultur enbart som en distraktion för att komma bort från den verkliga världen. Och här tycker jag att du har kombinerat någonting, för att du har liksom inte slutit dig för sånt som många engagerar i, som tv-spel och populärkultur. Men du har istället satt i ett sammanhang för personlig utveckling och för engagemang i samhället. Det tycker jag är väldigt intressant och väldigt imponerande. Så hur kom det sig? Jag menar, många ger sig in i tv-spel som Skyrim, och jag är själv ett enormt massivt fan av Skyrim, så jag tyckte det var väldigt kul att såg upp för dig som spelare. Men många fastnar där, och jag vet unga män som har fastnat i World of Warcraft och liknande och liksom spelar bort hela sina liv. De gör inget annat, de sitter bara och spelar. Medan du tog det istället som en språngbräda för att bli en hjälte i ditt eget liv, samtidigt som du hämtade inspiration från där. Så hur gick hela den processen till liksom? Jo, så här är ganska, det är en diskussion som har förekommit ganska länge. Jag vet att det finns många ärbara män som inte håller med mig här, och de vill ha nolltolerans mot gaming då. Som jag ser det så måste vi ändå möta ungdomen halvvägs på något sätt, för annars kommer vi bli alltså det är lätt att sitta på en högmoralisk häst och liksom domdera, gör så här och gör så där och gör så där. Säg åt en 15-årig kille att han ska sitta och läsa Evola och lyssna på klassisk musik. Det är inte gångbart för resultat. Jag är mer intresserad av, okej, hur kan jag transformera 115-åriga killar? De kan gå den vägen som då är dekadens, porr, eskapism i form av att bara sitta och gamea. Eller så kan de ta en annan väg. Visst, jag måste ändå ge dem, ja, ni kan fortsätta gamea lite, men endast om ni gör de här andra sakerna också. Och kan man få dem att tänka de banorna, att se det här som input på hur ni vill vara själva, för ni spelar ju de här spelen på grund av en anledning. Jo, att det är schysst att vara ute i vackra miljöer till exempel. Okej, översätt det till er egna liv. Ja, men dra och fjällvandra liksom. Eller det är schysst att vara en muskulös barbar i Skyrim till exempel. Ja, men blir det själva också då. Så man bryggar den så de förstår att det är möjligt att okej, vi är attraherade av det här på grund av det. Okej, då går vi den vägen. Så det är så jag tänker mycket, att ja, styra om fokuset så de kan gå två vägar hela tiden och ja, presentera att det finns den här vägen också. Men det gäller också att man är, ja, som sagt, man möter dem halvvägs och säger att nej, men ni behöver inte leva som en hermetisk munk och bara hänge er åt självförbättring, utan man ska även göra det man tycker är kul, men även ha det i åtanke att ja, men vi kan även gå uppåt och framåt samtidigt som det här. Så det är väl min tanke där, just när det kommer till gamingen då. Just det, och för att anknyta till din bok igen, jag har ju läst både första upplagan och din nya upplaga. Jag måste säga att den nya upplagan känns mycket mer komplett än din förra. Det kändes att det var någonting som saknades för dig. Det är svårt att sätta finger på, men jag kände bara att det flöt mycket bättre när jag läste den här boken. Det känns som att du har fyllt i lite luckor och gjort den liksom mer som en röd tråd. Men någonting du lägger mycket emfas på, särskilt i början av boken, är just fysisk träning, kampsport, hälsa, meditation, holistisk hälsa, liksom man tänker på helheten. Och här återigen, och det vet jag också eftersom jag talar väldigt mycket om träning och hälsa, att många som är samhällskritiker eller politiskt engagerade gör lite motstånd mot det här när man börjar prata om vikten av fysisk hälsa. Då säger du, men du är bara ytlig, du bryr dig bara om att ha stora muskler för att imponera på tjejer. Och det är mycket sådana anklagelser som man får. Och
Och nu både du och jag liksom är bara män som har våra respektive kvinnor. Vi tränar inte för att gå runt och imponera på unga flickor. Vi har det klart i livet. Ja. Men vi tycker liksom det ändå att det är väldigt viktigt att ha både en såklart funktionell styrka, men även faktiskt att ha en tilltalande estetik, fysik. Och du tar upp mycket som klädstil, liksom uppförande koder och såna här saker. Varför är det viktigt? Och inte bara att vara en revolutionär som sitter i källaren eller flyttar ut i skogen och bara liksom odlar betor och ebola och liksom gör motstånd mot den moderna världen. Varför är det här viktigt? Så först och främst skulle jag säga det att de som ser det som någonting ytligt har förmodligen aldrig satt sin fot i ett gym. Alltså, det som jag ser gymträning som primärt, det är en, om man har ett pussel så har man en ram för pusslet. Det är styrketräning. Sen är det så många bitar som faller på plats naturligt. Så någon frågar mig, okej, jag måste få, jag vill att mitt liv ska gå på en bra bana uppåt. Det är det absolut första steget, för det kommer vara så många saker som faller på plats. Som till exempel ens sömn, man sover bättre. Och om man jämför någon som har sovit dåligt, alltså en orolig sömn på 6 timmar, de kanske, ja, återigen, de sitter och spelar WoW fram till 2-3 på natten. Det är en enorm skillnad på hur den människan presterar mentalt, socialt, hälsomässigt i livet än någon som somnar kanske vid, ja, men säg 11 och vaknar vid 7. Vilket är, det är inte orimligt att en ung man ska somna klockan 11 och vakna vid 7. Men om man kollar på skillnaden det gör, så bara en sån sak som att sova 2 högkvalitativa timmar mer per dag som ett resultat av styrketräning. Bara den saken skulle gjort att det är värt att gymma en timme eller 40 minuter om dagen. Eller man kan gå ut och springa också om man vill det. Så det är en pusselbit. Sen ens diet är en annan pusselbit. Om man investerar tid och energi i gymmet, man känner att okej, jag gör den här investeringen, då vill jag också göra en investering i min kost. Återigen, det är inte bara för att bygga muskler. Det är ju, hjärnan funkar bättre, ens hälsa funkar bättre, man mår bättre, mer energi. Så där har man en till sak. Då kanske man har, ja, men 2 timmar extra energi för sömnen och 2 timmar extra för mer energi med god mat istället för att äta dåligt. Så bara där har man 2 saker som helt, det spelar ingen roll hur man ser ut, men man mår mycket bättre bara på grund av det. Så det är 2 pusselbitar där. Sen har man ju då det hormonella, att många unga män idag, de har ett ganska låga testosteronvärden, vilket gör att de, ja, går så här i livet, att de är osäkra, vilket då kan, ja, de kan få problem med kvinnor också, problem med att ta för sig livet, de kan känna sig nedtryckta, och jag menar, om man gör det under lång tid och man känner att man inte är sedd, man inte är uppskattad, man går så här, man är lite tillbakadragen, och jag ser inte tillbakadragen som att vara introvert, utan jag menar att man inte vågar ta för sig av livet. Har man den attityden, ja, det är klart som fan man blir deprimerad. Det hade jag också blivit om jag hade den synen på mig själv och den synen på världen. Så om jag har en sån ung man som är deprimerad, han är osjälvsäker, och osjälvsäkerheten, den syns ju både för han själv, för vänner, för kvinnor, för, ja, hela världen. Om han då lyckas gå in i gymmet, börja träna, öka sitt testosteron något, han får en lite självsäkrare hållning. Han känner sig bättre med sig själv för vet att det kroppen gör, det sinnet följer efter och vice versa. Så man kan använda det där på ganska bra sätt, att just man tänker att man är bra, ja, då mår man bra och sen får man en respons från kroppen till hjärnan också. Så där har vi en till grej, det hormonella. Ytterligare en pusselbit. Och sen då på grund av att man är lite mer självsäker så får man mer framgång i andra saker. Man får ytterligare bra feedback från livet, från världen, från Gud, från, ja, människor. Sen om vi går på det rent metapolitiska, att man ska vara en representant för sin ideologi, det är någonting som alltid syns. Och det här är någonting som är ganska viktigt att tänka på, att om vi talar om metapolitik, opinionsbildning, folk bryr sig inte jättemycket om vad man säger.
Det är, man kan säga lite vad man vill. Det är hur man säger det och vem som säger det. Och det är just därför om vi är seriösa med att vinna en metapolitisk kamp, att få våra idéer, att få folk att tänka som vi. Och vi tänker ju såklart att okej, vad är bäst för vår stam? Vad är bäst för våra barn? Ja, det är inte ett mångkulturellt samhälle. För det kan vi se historiskt sett att det är inte bra för en majoritet när de ger upp sitt land. Så om vi då är seriösa med att få folk att tänka som oss, då måste vi presentera det på det bästa sättet. Och ja, att vara vältränad, att klä sig väl, att tala väl, att kunna vara socialt fäig. Alla de här sakerna spelar in. Och det är, med risk för att låta dramatisk, men det är sant, det är vårt folks överlevnad det handlar om. Det är det samhället vi lämnar efter oss till våra barn och barnbarn. Jag vill inte, när mina barn är äldre, att de kollar på mig och säger att vad gjorde du? Jag vill i alla fall kunna säga någonting. Och då, det spelar roll hur seriöst man tar det. Så det är estetiken, den spelar en ohyggligt stor roll. Det spelar nästan mer roll än vad man säger. Jag tror att det finns en falsk dikotomi där, för att en del ser på, om vi ska ta kändisvärlden, så ser de en Brad Pitt. Ja visst, han ser jättebra ut och liksom han har alla de här rollerna där han ser fantastisk ut. Men ser en otroligt falsk människa som person och är liksom bara apar efter vad liksom makten säger åt honom att säga. Han är liksom en dansande apa som gamla tidens narrar liksom, som uppträder för hovet. Och då tror jag att många tänker, ja men jag tänker inte vara en sån där ytlig person som bara går runt och flexar och försöker se bra ut. Och så gör de motsatsen. Men om man tar lite mer, och där tar du upp i boken som jag tycker är väldigt bra, det är att inte alltid, men väldigt ofta så speglar utsidan insidan. Det är därför att om du går och söker ett jobb till exempel, så kommer arbetsgivaren se att om du är gravt överviktig, så kommer arbetsgivaren direkt nästan instinktivt dra slutsatsen att du är en lat person. Du är någon som inte tar hand om dig själv. Du kommer vara trött, du kommer komma sent till jobbet, du kommer inte prestera på topp. Eller om du går på en dejt med en ung kvinna och hon ser att du klär dig slarvigt och du är smutsig, det luktar illa, så kommer hon dra slutsatsen att det här är inte en seriös man. Det här är inte någon som har framtiden för sig. Det är väldigt enkelt. Och egentligen, du behöver inte se ut som en demigud, som the golden one. Men det du gör är att du ger män, framförallt män, men även kvinnor, någonting att sträva efter. Och det är det jag försöker göra också på mitt sätt, att nå så långt jag kan i mitt liv. Jag behöver inte nå lika långt som dig, och någon annan behöver inte nå lika långt som mig. Men vi strävar alla efter att bli den bästa versionen av oss själva. Och som du säger, jag gick ner nästan 30 kilo förra året just av den här anledningen, att jag ville göra en extrem förändring. Och jag kan säga att hur det påverkar ditt psyke, din självbild, för mig att kunna leka med mina barn och liksom umgås och vara närvarande i min familj, har förbättrats hundrafalt av att jag förbättrat min hälsa så mycket. Så det påverkar allting. Allting hänger ihop. Och det tycker jag att du lägger en fas vid i boken. Att det här är en holistisk syn. Och för människor, framförallt män, men även för kvinnor och äldre, vi kommer in på det senare, vem den här boken är till för. Så tycker jag att för folk som inte är nöjda med sitt eget liv, de känner inget syfte, de känner liksom att de inte är nöjda med sig själva, så ger du liksom en så omfattande bild som man kan göra i bokform, tycker jag. Du tar upp verkligen allting. Eller liksom alla områden som jag kan tänka mig i alla fall. Liksom, vikten av rätt mindset. Du tar upp religion, filosofi. Och du tar även upp sådana saker som hur man ska klä sig. Hur du kan komma igång och träna. Du ger liksom olika upplägg för hur man kan komma igång med träning. Om man vill kombinera träning med yoga eller meditation, om man vill kombinera träning med kampsport. Och du tar upp flera olika kampsporter som jag tycker är väldigt intressant, för att jag har bestämt mig för det här året för att börja engagera mig i kampsport igen. Jag har varit engagerad tidigare. Så för mig, jag fick mycket inspiration, för jag själv jag tränar många kampsporter, allt från MMA till karate och jiu-jitsu och så vidare.
Och jag själv undrat över det här, hur sjutton kombinerar man styrketräning på ett bra sätt med olika kampsporter? Och jag tyckte du gav väldigt många bra förslag på hur man kan kombinera det i boken. Så det finns väldigt mycket matnyttigt. Och jag tror att de som har följt din kanal så får de verkligen vad man kan tänka sig. Att har man följt dina videos där du tar upp väldigt breda liksom frågor och väldigt många ämnen, så får du det även i bokformen, fast du går in lite djupare på de här frågorna. Gud vad jag har låda länge där. Jag skulle låta dig. Ja, nej, men det uppskattas. Det är, själv. Ja, det är fin feedback, jag uppskattar det. Jag ska se här i anteckningarna. Men just det. Jag kan tänka mig att för en del som ser liksom din fysik och dina framgångar och så, kan det vara lite intimiderande. Kanske att många män känner att ja, men det där är för långt ifrån liksom vad jag kan uppnå. Och de kanske tänker att du har liksom fötts med silversked i mun och bara glidit fram på livet, genom livet på en räkmacka och liksom aldrig haft några utmaningar. Har du haft liksom några utmaningar i ditt liv fram till där du är nu? Och hur har det sett ut? Liksom? Alltså varje dag i 10 års tid har ju varit en utmaning på olika sätt. Men det beror också lite på hur man ser de här utmaningarna. Det, alltså, i sitt eget sinne kan man helt bestämma sig för hur man tar på saker och ting. För vissa... Jag kan ta ett litet exempel från värnplikten. Jag kommer ihåg första gången vi hade en marsch till skjutbanan i en kallt och mörkt i januari. Och det var den längsta marschen under hela värnplikten i mitt sinne. För det var första gången, det var lite osäkert, jag hade ingen rutin på saker och ting. Så det var en av de värsta sakerna. Men sen gjorde vi det liksom varje dag i flera veckor. Då, det var bara en rutin, det var inget märkligt. Sen hade vi mycket fysiskt jobbigare saker längre fram. Men eftersom mitt sinne redan var inställt på att amen, det är så här man hanterar om man känner sig trött eller hungrig eller vad det nu är, stressad. Det blir mycket lättare när man väl har lärt sig det. Samma sak om vi tar att göra sig ett namn på internet. I början så kanske man tycker det är jättejobbigt om någon drar en dryg kommentar. Men sen lär man sig efter några månader att ja, men det är, kommentaren finns inte, utan det är ju bara hur jag tar åt mig den i mitt sinne. Och sen då efter många år så vet man att de som lägger dryga kommentarer är... jag ska fatta mig diplomatiskt här, men inte de bästa människorna helt enkelt. Och då man bryr sig liksom inte längre. Så beroende på hur man ser det så finns det jobbiga hinder hela tiden. Men å andra sidan så det beror på hur man tar det. Ett bra tankesätt som jag har haft med mig är att om man tänker när det händer något dåligt, kommer det här spela roll om 2 månader? Ja eller nej? Kan jag göra någonting åt det? Ja eller nej? Och sen ja, gör man någonting åt det så gör man det. Kan man inte göra någonting åt det, så är det som det är. Då fokuserar man på något annat. Så absolut, det har varit många hinder. Tvivelsutan. Ingen snack om saken. Men det, återigen, man kan se det som en episk resa. Och det kommer liksom med resan. Att det finns hinder och berg att bestiga. Det är inget märkligt. Och det är väl det som kanske är viktigt att ta med sig. Att man vet att det kommer vara precis som ja, den här marschen i värnplikten, att då vet man vet ungefär man har att vänta, man har samma rutin, man har samma mindset för att överkomma, och sen ju fler saker man har tagit sig över, desto lättare blir det att ta sig över nästa sak. Så jo, nej, men absolut, det har varit en hel del upp och ner, helt klart. Ja, så det är svårt att vara en offentlig person oavsett liksom, att hela tiden att sätta sig liksom där ute, put yourself out there och liksom låta andra granska dig och vad du säger och tycker. Men att dessutom vara dissident i de här tiderna, och du har ju fått ett enormt motstånd på sistone. Du har blivit nedstängd på Instagram. Berätta lite om det. Du har haft enormt mothugg från sociala plattformar och från
liksom, företag. Du hade sponsorer, vet jag, tidigt som du tvingades liksom bryta med för att de kunde inte ställa sig bakom att du hade ett pro-europeiskt, pro-nationellt perspektiv och så vidare. Så hur har det gått? Jo, precis. Så det var, jag hade sponsorskap från MyProtein förra månaden, det var 2016. Men sen hade de en intern diskussion och jag hade ju lite stöd på insidan där också, men det, jag förstår ändå det. Jag pratade ganska öppet och brett om olika saker på den tiden när det var lite mer öppet med ett politiskt landskap. Så jag har inget agg överhuvudtaget mot MyProtein. Så det är inget märkligt där. 2019 så blev jag avmonetiserad på YouTube, och det betyder att de tog bort all möjlighet för mig att ha reklam på YouTube. Men det är också, det kan jag köpa. De är inte skyldiga mig att ha reklamer på. Dock så vart jag skuggbannad inte långt därefter. Jag vet inte exakt när det var, men det är någonting som jag har faktiskt agg mot, eftersom de säger att det är en plattform där man ska prata om saker. Men de facto så får man inte det. Så det var väl en större grej, just att jag nådde 112 000 prenumeranter, men därefter så har det varit ganska stopp på grund av skuggbandningen. Och det är någonting som jag kan se konkret också. Så det är väl en stor grej där. Sen förra året, för ett år sedan, Facebook-konto, 22 000 följare där. Jag hade inte varit jätteaktiv dock. Den varit nedstängd. Samma sak, Instagram och konto på drygt 32 000 vart nedstängt, vilket var ett hårt slag. Det kan jag erkänna. Tidigare förra året, senare förra året, så vart även Legio Glorias Instagram nedstängd på 10 000 följare. Så, men det är inget att gräma sig över. Det är smällar man får ta som dissident. Jag får mycket stöd också på grund av att folk vet att jag får mycket emot mig, men jag har också mycket stöd, och stödet väger upp mycket mer än vad motgångarna gör. Så det är på det stora taget, om jag balanserar det, så stödet, det väger över mycket, mycket mer. Så det är inget jag grämer mig över mycket för. Du har ju varit väldigt flitig att skapa din egen verksamhet. Du har dels Legio Gloria, som du nämnde tidigare, som säljer främst kläder, som jag förstår det, liksom garments, linnen, t-shirts, hoodies. Och sen har du Jotunheim Nutrition, som säljer proteinpulver och kollagen och andra saker för hälsa och träning. Och så har du din bok. Och det jag är mest imponerad över, för att många som är dissidenter, om vi tar något som Infowars, som inte riktigt vår grej, men de är liksom dissidenter på sitt sätt. De säljer också en massa produkter. Men när jag har sett det, så har det liksom varit pinsamt. Det har varit så här, men du vet, clickbait och liksom, det här pillret kommer ge dig superkrafter på två veckor. Och bara, okej, jag förstår att ni behöver tjäna pengar på någonting, men kom igen liksom. Med dina företag så har du verkligen satsat stenhårt på kvalitet. Du har satsat på att det ska vara producerat i Europa. Du har satsat på att det ska vara saker som faktiskt ger vad det utlovar. Dina kläder håller hög kvalitet. Jag har själv några av dina kläder som jag har beställt från Legio Gloria tidigare. Dina produkter är liksom, jag har kollat, jag är väldigt noga med innehåll på allting jag stoppar i mig. Jag köper inte bara någon skräp liksom. Jag satsar hellre på några få produkter som håller hög kvalitet än att bara liksom, och dina proteinpulver och allting du säljer har liksom top notch kvalitet. Det kanske kostar lite mer, men då får du verkligen saker som är producerat i liksom Mother Europa och som är, som du vet, stödjer en bra sak. Så att allting, återigen, har det där holistiska approachet, att du får hög kvalitet, du stödjer bra värderingar och du ger också vad du utlovar. Så det tycker jag är väldigt imponerande. Jag tycker alla ska gå in, särskilt ni som tränar, om ni behöver ändå proteinpulver, ni behöver de här produkterna, så beställ dem av någon som faktiskt har bra åsikter och bra värderingar.
Så gå in och kolla Jotunheim Nutrition, och jag kommer ha alla länkar och sånt här i beskrivningen till den här intervjun. Men för att fortsätta tala lite, för att knyta an till boken som ändå är vårt huvudämne idag. Mm. Vem är den här boken riktad till för? De flesta av dina följare är unga män. Men jag kan säga att jag som är lite äldre, fyller 41 om några dagar, fick ut väldigt mycket av det. Väldigt mycket som jag fick lära mig, både vad gäller träning men även vad gäller filosofi och hälsa. Religion, då har vi båda en gemensam portion. Vi är båda hedningar, men vi har stor respekt för våra kristna bröder och systrar. Och du tar även upp där ett metafysiskt och ett andligt perspektiv på kampen, som jag tror är viktigare än någonsin för att vi ska kunna fungera. Inte bara för kampens skull, men för vår egen hälsa och för att vi ska må bra i det här samhället, så behöver vi en andlig aspekt i tillvaron. Så vill du berätta lite om det? Mm, absolut. Först och främst, stort tack för de fina orden angående företagen. Bara kort där, min tanke med allt jag gör, det är att jag själv är mina företags största kund eller största fan. Så allting som lanseras är saker som, aha, det här vill jag ha. När yllekoftan till exempel. Och sen också just det att man behåller förtroende, för det är det jag säljer i första hand, förtroende. För att sedan om 20 år folk ska kunna säga att amen, vi litade på den här mannen då, och han värdesatte vårt förtroende, så vi kan lita på honom igen. Så det är hela tiden förtroendebaserat, att jag gör någonting, jag säger att det här är bra, folk ser det är bra, jag behåller det förtroendet. Så det är så jag tänker väldigt långsiktigt, att de här clickbait-sakerna, det funkar lite mer, ja, i USA framförallt, för det ska vara lite mer häftigt och snabbt och sådär. Men som jag säger, det är lågtidspreferens. Så länge folk kan behålla förtroendet över en lång tid, så är jag nöjd. Och sen alltså som jag ser kunder, så är det ju, det är supporters och vänner i princip. Så då måste jag hålla en viss standard, för att när jag går på senaste MMA-träningen var på, så var det en kille som hade den här på sig och en annan kille som hade vår andra ylletröja. Och då märker man att okay, det är de som man träffar ganska ofta och kommer i kontakt med som är kunder. Så då blir det en extra aspekt av att det måste vara bra. Men i varje fall till boken. Primärt så kanske det... Eller ja, om vi säger så här. Det kanske du också, du känner igen dig i det här tankesättet. Att man ser en ung kille som är... Lite lost i den moderna världen när det kommer till mångt och mycket, och man vill så gärna sätta sig ner och prata med honom och berätta hur vissa saker ligger till, för man vet att de får en viss bild från kultur, från Hollywood, och en till liknande bild från svenska skolan, att de ska vara att de ska gå runt så här och inte ta för sig särskilt mycket, och de toxisk maskulinitet är dåligt och tjejer gillar snälla killar, eller vad det nu kan vara. Alla de här sakerna. Så min tanke är också att om jag kunde genomföra en magisk ritual och få alla unga svenska och västerländska män att ta del av kunskapen, så skulle mycket lösa sig. För när vi ser många saker som går fel, så är det oftast för att folk inte vet bättre. Och det är också den här... en aspekt när det kommer till säkerhet för döttrar, att deras fäder, om de låter sina döttrar vara ute i fel områden på fel tidpunkter på dygnet, ja men det händer dåliga saker. Hade de vetat det innan, hade de sagt, ja men det här är inte en bra idé, ja då hade vi undvikit många saker. Samma sak som ett exempel jag tar i boken, det här med att man ska vara medveten om sin omgivning. Är man i ett ruffigt område, ja, då ska man inte låtsas som att det är att man är någon annanstans, utan då får man med på det. Man måste veta att det kan vara farligt där. Och kan man det här, så det är väl som, ja, för att ta ett exempel från MMA eller boxning, att de farliga slagen, det är de man inte ser komma. Ser man ett slag komma, då kan man parera det, eller blocka, eller ducka, eller slippa, eller någonting. När man inte ser ett slag, och metaforen här då, det är ju en händelse. Så det är väl en sak att
många unga män primärt. Återigen för att koppla an till gaming-exemplet, att de kanske inte vet att det är fel att sitta och spela hela tiden. De kanske inte vet att det är fel med porr. När jag var 17 år så var det ingen som sa till mig att porr var dåligt. Det var ingen som sa det alls. Det var nog ingen som sa att gaming var dåligt heller. Jag har inte haft några problem med varken porr eller gaming. Jag har kollat på porr och jag har gamat en hel del. Men om det hade varit så att jag hade haft ett beroende som gick längre, ja, det var fortfarande ingen som sa det till mig. Så det jag vill göra med Dauntless är att nu är det faktiskt någon som säger till att okej, det här är bättre att göra. Men som sagt, alltså den andra delen av boken som är mer filosofi, religion och så, den är mer allmängiltig. Det är fler som kan ta del av det såklart. Och speciellt i när det kommer till spiritualitet och vetskapen om att man inte är själv, att man är del av någonting större, en del av en större energi som man kan kalla Gud eller universum eller sitt folk eller vad man nu vill. Och jag tror att det är ganska viktigt när det är många som är, de känner sig ensamma, de känner sig som en individ i ett hav av mörker där det är ingen som bryr sig. Men om man vet att man är del av någonting större så kan det finnas en viss trygghet i det. Och jag tror att det är, många människor i den moderna världen, de törstar efter ja, någonting högre. Jag kommer ihåg att jag läste en bok som rekommenderades till mig av Julian Langness som skrivit Fist Fights in Europe. Mm. Jag tror att boken heter Inside Jihad eller någonting. Det är skriven av en muslims man som gick undercover i radikala IS-rörelser och Al-Qaida och så vidare. Och han beskrev väldigt mycket hur det är för muslimska unga män i Europa. Och just det här behovet som islam fyller för unga muslimska män. Och när jag läste hans historia om vad som saknades honom och varför han drogs till islam och jihad och så vidare, så kände jag igen väldigt mycket som unga europeiska män behöver. Och det jag ser, och som du har lagt märke till också, är just att många unga europeiska män i allmänhet, men svenska män i synnerhet, är väldigt undandragna, väldigt osäkra på sig själva. Och när män som du och jag lyfter fram vikten av att ta för dig, att vara självsäker, att ha en stark tro, att kunna närma sig kvinnor och vara social och kompetent, så tror de att, jag blir ofta beskylld för det, och du säkert också, att vi försöker hävda oss själva. Alltså, titta på mig, vad jag är fantastisk. Men det är inte det det handlar om. Vi försöker hjälpa andra män att kunna ta för sig och bli, för det är ett maktspel som pågår i vårt samhälle hela tiden. Sen kan vi säga att vi ogillar spelet eller att vi inte vill vara med i det, men det pågår oavsett. Så det är liksom upp till oss om vi vill vinna det här eller inte. Och det har många arenor. Den sexuella marknaden är en del av maktspelet. Den politiska delen är en del av spelet. Kampen på gatan och att ta plats på gatan är också en del av spelet. Och jag tycker du tar upp det väldigt bra i boken, att vi ska inte gå runt och leta efter slagsmål, vi ska inte gå runt och leta efter konfrontationer. Men samtidigt, och det vet jag som bor i en av de här förorterna, där det är väldigt mycket bus, som man säger så, som mångkulturell förort, är att om du går runt och är tillbakadragen, om du utstrålar rädsla, du ser dig nervöst omkring, då inbjuder du till aggression mot dig själv. Är du självsäker, är du stark, är du någon som känner in the back of your neck att du kan försvara dig, då utstrålar du det. Då är inte du ett lika tacksamt offer. Det här har en stor vikt, och vi lever i ett allt mer otryggt samhälle med fler och fler gängstrider. Vi hör om skjutningar och gängbråk och sånt hela tiden. Och bara genom att vara självsäker och vara kapabel att försvara dig, så kan du undvika många konflikter. Mm. Exakt. En sak som jag kan säga också om någon som är ny till mitt arbete eller vad det kan vara. Alltså så här, jag har fått tillräckligt mycket uppmärksamhet
under några år. Jag har varit, vad ska man säga, online i 8 år, någonting sånt, alltså som en individ. Jag har fått tillräckligt mycket positiv uppmärksamhet och beundran för att det är liksom, det är inte därför jag gör det nu, utan sen några år tillbaks, det som jag vill nu, det är att ja, vara en inspiration till andra. Så det är så jag tänker nu. Det är inte så att jag måste ha beröm för att jag har en estetisk fysik nu, utan det jag haft så det räcker och blir över för många år sedan. Så det är liksom ingen dragningskraft nu, utan nu är det snarare att jag var på ett boxningsgym för nu i december. Det var en ung kille som kände igen mig där, och han sa att jag är här på grund av dig, för att lyssna på din podcast. Det är det jag är ute efter. Så det är inte att folk ska titta på mig och tycker att jag är så bra. Jag har inget behov av det längre. Jag skulle gärna kunna sitta i, ja, faktiskt i en stuga i skogen och läsa. Jag har inget behov av den uppmärksamheten. Men eftersom jag har den uppmärksamheten, så vill jag göra det mesta av den. Och det är just att vara ett föredöme, eller vad man ska säga. Men i alla fall peka i rätt riktning. Säga att det här är en väg man kan gå. Som någon går in på min YouTube och ser massa videos där jag tränar och så. Det är av ett enda syfte, och det är för att få andra att träna. Jag tränar inte bara för min egen skull, men också för att jag vet att om jag tränar, så sätter jag ett gott exempel för andra att de kan träna. Så absolut, jag kan förstå att det finns de som ser på det vi gör, om vi postar fysik mycket, och tänker att de alltid ska visa upp sig hur bra och manliga de är. Det är inte det handlar om. Det handlar om är att bombardera yngre mäns sinnen med produktiva saker, för de blir redan bombarderade med andra saker. Det är coolt med droger till exempel, det är okej med porr, det är Tinder här och sen TikTok där och vad det är. Och då är det en kamp, en själarnas kamp. Vi på den här sidan som vill presentera en bra bild, att träna, att vara en ärbar äkta make, vara en fader, det här är bra grejer. På den andra sidan så har vi, ja, återigen, droger är jättekult och vara dekadent och vara ett jävla as, det är coolt. Så det är att presentera en annan bild som unga män kan en väg för dem att gå, helt enkelt. Så det handlar om. Och där har jag fått också, för att jag skriver ju ännu mer exklusivt just för män. Därför jag var med och grundade maskulin.se, just för att kunna hjälpa män att utvecklas. Och en del undrar, varför riktar du inte dig till alla, till kvinnor och liksom så vidare? Jag har själv 2 döttrar, och min äldsta dotter fyllde 14 i år. Och hon börjar nå tonåren nu. Och jag tänker, vilken typ av män vill jag att min dotter ska träffa? Det är en aspekt. Den andra är att jag vet att hennes säkerhet och trygghet bygger mycket mer på att det finns bra män där ute, än att jag bara lär henne självförsvar och så, vilket jag gör. Men desto fler bra män där ute, desto bättre kommer det bli även för våra kvinnor, för våra systrar, döttrar, mödrar. Det är liksom inte någon löjlig könskamp att men vi ska stötta männen mot kvinnorna, utan blir vi bättre män, så blir det bättre för kvinnorna. Om kvinnor arbetar på sig själva, så blir det bättre för männen. Det är bara en positiv spiral av självutveckling. Och alla behöver inte gå exakt samma väg. Men att ägna sig åt fysisk träning och att läsa böcker. Men jag vill inte att min dotter ska träffa en kille som sitter hela natten och kollar på porr och liksom röker gräs och inte tar hand om sin hälsa. Jag vill att hon ska träffa en man som tar hand om sin fysik, som bryr sig om att vara en försörjare, en försvarare, en beskyddare, och som tar sin uppgift på allvar i livet. Och det betyder inte att jag inte har levt rätt. Det har jag inte. Jag har levt fel i många år. Jag har varit ung, jag har festat, jag har kollat på porr, jag har liksom supit. Jag har haft allt det där. Och just därför vet jag hur mycket bättre det är, både för dig själv men även för samhället i stort, och satsa på personlig utveckling. Så det är en väldigt stor del av den här boken. Men du tar även upp många saker som ideologi och filosofi. Allt ifrån vikten av estetik omkring oss. Att ha skönhet omkring oss. Att ha vackra städer. Att ha bara vackert i sin lägenhet.
I den här byn så ser det mycket finare ut i bakgrunden hos dig än hos mig. Men, men bara en sån sak, att du har vackert omkring dig hemma, att det är städat och ordnat, som Jordan Peterson brukar säga, börja med att bädda din egen säng. Det är ett bra råd. Problemet med Jordan Peterson är att det stannar där. Ja. Han vill att du liksom bara, ja men ta tag i dig, klipp dig, skaffa jobb, bädda din säng, okej. Men sen då? Du gör vi ytterligare en roll i samhället. Och det är när, här kommer vi till den korkade individualismen. Den extrem individualismen där vi glömmer bort att vi faktiskt är en del av ett kollektiv, vare sig vi vill eller inte. Dels en kedja av generationer som binder oss till våra förfäder och våra ättlingar, men också till en större stam. Och där tycker jag att det är en av de största behållningarna som jag tycker är viktigt att trycka på, som många missar. Vikten av att vara en del av en stam, att vara en del av ett brödraskap, att vara en del av något större. Och där tycker jag att du erbjuder den här extra delen som många som skriver till män inte erbjuder. För läser du Jordan Petersons 12 livsregler, som är en bra bok, men han missar hela den delen. Han ger inte män rådet att bli en del av ett brödraskap, att vara en del av en stam. Och det gör du, och det tycker jag är väldigt, en väldigt viktig del av den här boken. Mm. Ja, tack. Jo, för att återknyta angående kvinnor där. Jag har också en dotter, och om det är något som motiverar mig att ge bra vägledning till unga män, det är att skapa en kultur där det då kan växa fram unga pojkar som har bra ideal. För, ja, precis som du, jag håller helt med. Jag vill inte att min dotter någon gång ska behöva välja mellan ja, men killar som har influerats av hiphopkultur där det är coolt och behandla kvinnor dåligt, eller porr som i princip är samma sak, eller någon som är timid och inte vågar ta för sig och inte kan beskydda henne, inte kan ta hand om henne. Så jag menar, när jag ser på kulturen, då vill jag dra ännu hårdare i en annan riktning för våra döttrars skull. För vet du, det är, om de bara får välja på dåliga män på alla sidor, ja, det är klart hon inte kan bli lycklig då. Så jag menar, det är min motivation när jag har döttrar, en dotter nu. Den är ännu högre att fokusera på män. Och sen också det att ur ett rent konkret perspektiv, så eftersom jag inte är en kvinna själv, så kan jag inte ge lika bra råd till kvinnor. Men alltså, mycket av det jag säger går att applicera till kvinnor också, såklart, med meditation och sådana där saker och det politiska med. Men det finns en skillnad där i att, som jag ser det nu, att om killar steppar upp sitt game, så kommer kvinnorna förmodligen följa med också. Och speciellt ur ett rent faderligt perspektiv, så ja, det är ganska oroad över, eller inte oroad, men det finns motivation för att förbättra saker och ting där, helt enkelt. Så just angående individualism, så vill jag också poängtera det när det kommer till mitt eget arbete, att om jag lägger upp en video återigen på när jag tränar, Det handlar inte om mig. Jag är bara en del av någonting större. Jag som individ finns inte. Det är bara en idé. Det är någonting som är del i ett folk. Svenska folket, den västerländska biokulturen. Det är det det är. Jag som individ, tänk bort mig som individ. Utan det är bara en del av någonting större. Och det är även därför att vi måste se oss som ett lag. Att om det går bra för en, så går det bra för flera. Det är inte individer som tävlar om samma lilla markplätt, utan svenska folket måste samarbeta. Eller europeer till och med i Sverige måste samarbeta för att, ja, få tillbaks en makt, så vi kan göra saker som är bra för vårt folk, istället för att ge bort landet till andra, exempelvis. Så det finns absolut ingen anledning att tänka att jag vill skina som en sol och ingen annan får göra det. Det är inte det handlar om alls. Utan jag vill gärna se att alla yngre män, att de ska bli ännu mer ärorika än vad jag är. Och det kan de också. För jag ser så mycket, många unga killar som redan är på rätt väg. Och som har kommit mycket längre när de är 20 än vad jag var när jag var 20. Och det gör mig glad. Jag har absolut ingen önskan om att jag ska vara en påve i ett litet territorium, utan det är en kamp för våra barns framtid. Det är det det är. Och för att sätta lite knorr på det, så kan jag säga att jag kan säga ärligt att jag önskar att jag hade haft den här boken när jag var i 20-årsåldern.
Det hade hjälpt mig att undvika så otroligt många misstag jag har gjort under både 20-årsåldern och 30-årsåldern. Det finns så mycket visdom här. Och som förra året när jag gick ner i vikt och tog tag i min hälsa, så visste jag att det bästa sättet för mig att göra det är att gå till någon som har gjort det jag vill göra. Så jag sökte upp den bästa coachen jag visste inom träning och kost och hälsa och sa: jag håller käften, lyssnar på dig, så berättar du hur jag gör. Och så följde jag det och fick de resultat jag ville ha. De som vill sträva efter ära och sträva efter dina ideal, det du uppvisar av din karaktär, av ditt arbete och din vision. Bästa sättet för unga män och för män i allmänhet som vill nå dit eller närma sig det idealet är att gå till dina visdomar som du har samlat i den här boken. Och det är därför jag älskar böcker så mycket, att man kan få en människas samlade visdomar och lärdomar från ett helt liv samlat i en bok. Det är det som är så fantastiskt. Så jag kan verkligen rekommendera den här boken för alla, särskilt för unga män, men för alla som vill ta del av av en vision och en positiv kraft som strävar efter någonting högre. Inte bara, åh, samhället, det är mycket fel i samhället. Det finns så mycket böcker idag som bara gnäller på allting som är fel överallt. Men de erbjuder ingen väg ut. De erbjuder ingen, framförallt en personlig väg, för att både höja dig själv och bidra till någonting bättre i samhället. Och det gör verkligen den här boken. Så jag tycker alla ska gå in på Logikförlag och beställa Dauntless. Och jag kommer även såklart lämna länkar till allt vi har talat om, Legu Gloria, Jotunheim Nutrition, Marcus egen hemsida och din YouTube-kanal såklart. Och kanske ännu viktigare, din Odyssey. För det här är också en sak som är väldigt viktigt. Vi lever i, som vi har talat om nu, i en tid av väldigt mycket censur, deplatforming, shadowbanning. Vi måste börja gå till alternativen. Vi måste bygga upp plattformar som Gab och Odyssey som faktiskt erbjuder plattformar för oss. Det betyder inte att vi behöver sluta verka på de andra plattformarna. Jag tycker jag kör det här på YouTube nu så långt jag kan innan de stänger ner mig. Men jag har även en kanal på Odyssey som jag planerar att bygga upp. Så gå in och följ Marcus också om ni inte redan gör det på Odyssey och Gab och andra plattformar som det finns. Finns det något som jag har utelämnat här nu som jag borde ta upp? Nej, det var en bra sammanfattning, tack. Det var det är helt rätt. Och någonting om vi ska avsluta med ett vitt piller, det är att Gab har växt något enormt senaste året. Min egna Gab också, den delen, men Gab som stor plattform också. Och det känns väldigt skönt, om jag ska vara ärlig, när man vet att man kan bli bannad från vilken plattform det nu kan vara. Jag kan bli bannad från Twitter imorgon. Nu är inte jag aktiv på Twitter, men jag skulle kunna vara det. Men du vet att Gab finns där. Och det finns, om det finns en plattform att sprida ett gott budskap, så vet jag att de som vill ta del av budskapet, de kommer dit. Och det känns jäkligt skönt faktiskt. Det är så att vill ni stödja plattformen som inte censurerar oss, som inte tystar ner sanningen, gå till de plattformarna och stötta dem så att de kan bli ännu större. Jag tyckte Gab var väldigt trögt och jobbigt i början, och det är inte så konstigt. De har inget stöd från någonstans i samhället av miljardärer och oligarker, men de har ändå lyckats. Och jag gick in och kollade idag och såg hur mycket bättre flöt på. Det har kommit mycket mer människor dit, det är mycket mer intressant att vara där. Samma sak med Odyssey har blivit fantastiskt, som nu var livesändningar och allt möjligt. Det växer verkligen i alternativa medierna. Men viktigast av allt är att stötta män som Marcus, de som är där ute, säger sanningen rakt ut och tar konsekvensen av det. Alla kan inte göra det, men det alla kan göra är att stötta dem som faktiskt tar det steget. Så om du inte kan gå ut med ditt namn och gå ut och säga de här sakerna, nej, då kan du beställa produkter av bra kvalitet och stötta någon som faktiskt gör det i ditt ställe. Någon som representerar oss och tar den fighten för oss alla. Och dessutom ger ett bra ideal för våra unga och stakar ut en väg som vi andra kan följa. Som det sagt, alla länkar kommer vara nedanför. Jag vill tacka dig, Marcus, för att du varit med. Otroligt kul att äntligen få prata med dig. Och jag hoppas vi kan göra det igen framöver. Och stort tack! Ja, nej, men tack själv. Trevligt samtal, och absolut, absolut. Det gör vi.